Hejsan allesammans, mitt namn är Wolfist och det är min första Let's Play i World of Warcraft. Jag gör på svenska för jag har lite rytm med mitt hemspråk. Här kan ni se en massa alienskubbar. Och så föredrar eller hård, jag tycker de är tränka. Tänkte jag, på min första vill jag göra en ny gubbe. Jag vill inte börja mitt i en ny gubbe. Tänkte jag göra en gubbe här med min paladin, Tauren. Ska jag helst göra kille? Ska jag göra... Troll? Eller... Troll. Ska vara för klass? Shaman kanske? Hunter? Där. Warlock? Nej, jag ska nog göra en... Nej. Men vi går med Hunter, för det har jag inte köpt på jättelänge. Kör vi, ska fixa min gubbe. Så jag brukar gilla ha... Trolls. Hår. Jag kan nog alltid tycka den här hårfrön är snyggast. Han var inte så snygg ut ändå, det kan jag säga. Det här passar nog bra, tycker jag. Det är den här valet. Tusks. Jag brukar inte tycka om att färga i ansiktet, så jag föredrar helst kanske någon av de här. Tycker att det här ser så fult ut, så han typ är tjock. Detta blir... Jag vet inte om ni hörde det, men det var typ en annan skit från nu sidan. Men detta blir jättebra. Och ursäkta om ni laggar förresten, det blir det när jag spelar in med Bandcam. Ni kanske ser att jag gör. Vad ska han heta? Jag har inte döpt någon gubbe till mitt YouTube-account, så jag antar att jag kan döpa honom till det. Ska vi verkligen köra Hunter? Nej. Jo, vi kör Hunter nu, när jag bestämt. Nej. Jo, nu kör vi lite sen. Känns väl lite mycket. Men då kör vi. Äntligen första Let's Play på vår fiskkanal. Och det är bra att sluta dåligt. Ja, men du har fiskat. Ska vi se här. Exiled years ago from their lands in Stranglethorn Vale, the Darkspeared Trolls attempted to make a new life for themselves amongst the disparate races of the Horde. Under the leadership of the noble war chief Thrall, Vul'jin and his savage trolls had at last found the honor and purpose they had been searching for. But now, under the rule of the headstrong Garrosh Hellscream, the trolls fear that the Horde could tear itself apart. Vul'jin knows that whatever threats loom ahead, whether they be from within the Horde or from without, it is cunning trolls like you who will fight to preserve the honor of the Horde. What you want? See ya. Yeah, man! Let's crack some tiki target skulls! Okay, so det här är jag då, Wolfist. Men det är för sent. Ja. Vad ska han då? Your trainer should be somewhere in the grounds here. I'll catch you later, man. Och nu undrar så är min högsta karaktär i 83. Jag är inte så jättebra på WoW. Men det är mitt också lite favoritspel. Jag har inga hairlumps eller något sånt, så... Ja, ni stör jag på det, så... Kan ni lika gärna inte kolla på mina videos. Förresten ska jag bara döpa om. Nej, förresten ni. Nej. Eller jo. Nej. Jag har inga subscribers än, så jag kan lika gärna döpa om. Döpa honom till. Säg som. Helst typ något barnsligt. Gunnar Gren. Så. Följer du med här, Gunnar Gren? Du är nu min bästa vän. Gunnar...
sysslade med symmetriska tvillingar. För det är det. Nu såg jag inte. Ja, vi ska försöka sådana här flexikan. Pew, pew. Det där var väldigt bra, ska jag säga. Han ser väldigt fräck ut när han skjuter pilar. Nu måste jag säga det. Fräck. Gonna green at killa. Gonna green as just you. Varför du inte kunna green? Är för sent. Då får man inte, kan man inte bara dra på honom tillbaka. Förutom med World of Warcraft. Men nu säger vi att det inte är det. På någon gonna green. Ska vi ta den här också? Jag vänder ett tag. Så, det var färdigt. Not bad. First, not bad. Talk to me. I know I'm different. Okay, vi gick till level 2. När får du det? Det är level 3. Ja, kör så mycket till mig. Jaha. Nu då. Katter. Ja, okej. Vart finns de då? Där är några. Där jag ser någon gul text. Så jag antar att det är dem. Ja, det är det. Här var en sån på beställning. Nej men tjejerna, vill du... Räcker jag med att mörda dig lite? Det var inte personligt. Det var mitt jobb. Så ska jag ta den här? Jag glömde inte luta. Jag tror att det var tre nu. Två. Jo, jag tog... Va? Jag antar att det är... Inte på vänster. Ja, nu har vi tre. Hälften kvar. Jag känner mig jättevanskelig som gör det. Men ändå, det är jag. Man ska vara sig själv. Det är jättekonstigt. Nu kör vi. Ja, amen. Tack Gunnar Gren, du är min bästa vän. För jag har inga andra vänner. Okej, så det. Alpha Dogs. Vilken level. Spännbra. Mina kompisar har annars en guld, så jag nu kan ju lämna gulden sen. Och jag är nära hans. När de... Nej, jag har vänner. How you doing, man? I'm too close. Okay. What you want? Later. Challenge. Get in the pit, and I show you. And it will be okay. Come up, bro. Enkelt. Well done, office. Don't be shy. Stay away from the voodoo. För att se, eftersom jag använde demotionen av Badly Cam, så kan jag bara spela in 10 minuter. Så jag kommer nog göra den lite kortare eftersom jag inte vet riktigt tiden. Men det ser väldigt fräcka ut när de skjuter. Jag måste säga det, när de börjar sätta upp den här. Jag ser kvinkor runt också. Ja, okej, jag är färdig. Hey there. Good work, man. This stuff is come to easy, do ya? Jag kan inte göra det. Ja, om det är någonting jag urusar på, så är det jag direkter. Kan inte ens ta göteborgska, även om jag bor här i Göteborg. Vet ni? Greetings, man. Greetings. Han, eftersom han är wounded, känns som det är typ ett uppdrag när man ska gå runt och hela dem. Jag antar inte det. Hello, man. Hello, man. How you doing? Jag ursäkta för det där avbrottet, men... Ja, jag glömde av att hålla koll på tiden. Men tack allesammans som kollade. Hoppas att ni, just det, jag skulle säga att
De som inspirerat mig till detta, det är Noclip och Wolfcardet. Alltså de har alltid, om jag varit ledsen eller så efter jag kommit hem från skolan, har de alltid varit där som muntrat upp mig och sådana saker. Ja, men så säger jag, tack alla som kollar, hoppas att ni haft en bra dag. Och har ni inte haft det, jag hoppas att den här videon har gjort er lite gladare idag. Ja, ha det bra. Hej då.